Hej då, Oliver Bertilsson här. Hi. Jävla bög. My name is Lennart Blad. I intend to start a sex site on YouTube. And I'm from Gotland, Sweden. Det var åt helvete. Where we talk about sex and... Jävla bög. Maybe show some nice positions and have some fun. Ja. Det är så jävla idiotiskt. Jävla bög. Det var åt helvete. Så, hej då. Have a nice day.